I den här uppgiften så ska jag skriva då en formel för det ente talet. Jag ser att det tredje talet, jag ser A3 lika med 8. Och så sen här har vi då A4 lika med någonting. Och så sen ser jag A5 är lika med 14. Så från det tredje talet till det fjärde talet så måste ökningen vara lika stor från det fjärde till det femte. Och hur stor är den här ökningen? Jag har 14 minus 8, det är 6. 14 minus 8, det är 6. Och så tar jag, det är den totala ökningen. Och så tar jag den och delar på två så får jag tre. Så den där är tre och den där är tre. Så här då så ska det vara åtta plus tre. Det där borde vara elva. Men då kan jag ju gå åt andra hållet också. Och nu tänker jag att jag tar och flyttar de här talen lite grann. Jag ska ta och klippa ut dem och klippa in dem lite grann och flytta ner dem. Så där. Då skulle vi kunna titta på vad talet A2 är för någonting och talet A1. Sådär. Och Då ska jag ju minska med 3 för att komma hit och då måste det där vara 5 för att ökningen där ska bli 3. Och vilket tal ska jag ha här för att ökningen dit ska göra att det blir 5? Ja, då måste det vara 2. Öka med 3. Så det första talet är 2 och ökningen mellan två på varandra följande tal är tre. Så a1 är då lika med 3, n. Och så sen så ska vi komma till två när jag sätter in en etta här. Tre gånger ett, det blir tre. Det blir ju en för mycket. Så vi ska alltså dra bort en. Så där har vi formen för det ente talet. Så svar. AN är lika med 3N minus 1. Sådär.